tyska. Och sen har jag lärt mig olika andra språk. Svenska är inte mitt starkaste språk, men ändå, jag hoppas det går. Och om det behövs, kanske jag blandar i lite danska ibland, lite engelska. Och jag förlåt. Och jag har tänkt mig prata lite om min bibelforskning. Som innebär perspektivet som HBTQ och genus och liknande. Jag är faktiskt, min grundutbildning är översättare. Och så jag använder mycket översättningsteknik när jag analyserar en text. Och har upptäckt ganska många frågetecken i de översättningarna som de flesta läser av Bibeln. Och då går mitt arbete ut på att dokumentera den avstånden som finns mellan den svenska översättningen som vi har idag och den texten som den förmodligen eller sägs översätta, sägs gänge. Och då har jag upptäckt ganska många, ganska mycket avstånd ibland. Just i de här frågorna, jag ska inte säga att det gäller överallt, men just det här, då ser det här, här har vi ett problemfält som inte har tillräckligt belysats. Och det är just därför som jag känner passion för det. Får du solen på dig? Det spelar ingen större roll. Nej, så det är faktiskt mer kameran som okay. Kan vara genant. Men tack ska du ha. Jag har gett ut ett par böcker, en på spanska i 2011, sen en på engelska 2013. Den har jag. Jaha, härligt. Ja, vad härligt. Ja. Och sen en på danska som kom ut i 2017 med en liten annan illustration på, men i protest då använde jag den här eftersom jag konsulterades inte när förlaget satte på sin egen illustration. Det var den här som jag ville ha. Eftersom den återspeglar innehållet i boken. Ja, då vill jag säga inledningsvis ett par ord om skapelsen enligt kristen tradition. Och jag är säker på att ni känner till det redan. Men liksom för att sätta upp perspektivet. Vad är det vi har och vad vill vi gärna hem? Vad vill vi gå från härifrån? En typisk, lite stereotyp bild av skapelsen, Michelangelos berömda bild, skaparen till höger, den äldre herren med skägg, och sen Adam, mycket sådär rokoko, kraftig. Men vi har två män i alla fall i aktion här, va? Eller interaktion kan man ju säga. Och sen har vi då kvinnan som kommer till lite senare. Då har vi då mannen och den manliga skaparen. Och det här berömda revbenet som torkas ut av mannen. Och då får vi lätt som en plätt en kvinna utav detta. Det är ju en intressant historia på många sätt. Och en annan sak som jag tycker är intressant i det här sammanhanget. Det är hur kvinnan presenteras. Inledningsvis. Många översättningar talar om för oss att hon är mans hjälpare. Men i alla fall på danska och andra språk när man säger hjälpare, då tänker man på en sekundär varelse som hjälper till i köket och med städning och så vidare. Men inte och inte mer än som så. Så vi har faktiskt en rätt uttalad kristen misogyni, om det sägs så. Och den går väl tillbaka till Paulus. Jag har skrivit Paul, men det är ju Paulus vi pratar om. I första Korintherbrevet, där han säger kvinnan skapades för mannens skull. Och det var ju klart för kyrkofäderna att det var ju precis det som de tänkte. Så de använde ju Paulus i sin egen filosofi. Jaha,
kvinnan, hon är sekundär. Hon får inte vara med vid bordet när vi män, vi ska prata tillsammans. Hon kan stå i köket. Och sen har vi alla de här kyrkofäderna som går in för samma filosofi. Det var ju rätt vanligt på den tiden. Det var inte bara i kyrkan, det var ju hela samhället som var så ställt till. Så vi har i kristendomen en manlig fokus, en manlig skapare. Den första människan är man. Och kvinnan skapas av mannens revben. Och kvinnan är mannens hjälpare. Mannen är kung. Vi kan säga att vi har en endimensionell bild av människan från början. Och då är det viktigt för mig att poängtera att den kristna tolkningen av första Mosebokens första kapitler inte baseras på den hebreiska grundtexten. En sak som många inte känner till och inte vet. Men det är så att kristendomens första dogmatik bygger på översättningar. Det var populärt i den primitiva, den första kyrkan, att läsa hela gamla testamentet på grekiska. Och den populäraste översättningen var Septuaginta. Sen då i romerkyrkan, då blev Rom liksom maktpunkt, och då kom fram latin som det viktigaste språket. Och under många århundraden lästes Bibeln enbart på latin i den traditionen. Och det här, allt det här ligger bakom oss och det ingår i vår tradition. Men det innebär då också ett avstånd mellan Bibeln i den här biten, i gamla testamentet isär, och den tankvärld som vi faktiskt opererar med, men som i den hebreiska texten ser lite annorlunda ut, och det är det som vi ska prata om idag. Så här är lite vilken struktur har jag tänkt mig att prata efter. I kapitel 1 har jag tänkt mig lyfta fram några ord om skaparen. Vem är skaparen? Hur ser han ut i kapitel 1? Hur ser skaparen ut? Jag vet inte ens om jag kan säga han på det här, i den här situationen. Mytologi, antik mytologi. Ganska annorlunda än den mytologin som vi opererar med idag. Vad innebär det att människan är skaparens avbild? Och vad menar jag med det här ordet jordvarelse? Jag ska återkomma till detta. Och sen begreppet välsignelse. Vad ligger det i det? Och sen i kapitel 2, och det ska jag återkomma till lite senare. Men låt oss gå till kapitel 1 först och främst. Och som sagt, då opererar jag med grundtexten som föreligger på hebreiska. Jag gillar kalla hela den samlingens skrifter hebreiska testamentet. Liksom för att poängtera att det här skrivs på ett språk som inte vi talar. Jag vet inte om man kan säga göra folk medvetna om att det finns en språklig grej här. När vi läser den på svenska, då har vi ofta det intrycket att alla problem har lösts för länge sedan. Och det här är vad Bibeln säger. Och det är inte min erfarenhet. Jag ska nästan säga tvärtom. Okej, låt oss då gå in och titta lite på skaparen. Figuren skaparen. Vem är det? Hur ser skaparen ut? Och vi tar då utgångspunkt i hebreiska grundtexten. En av de sakerna vi hör om skaparen i kapitlet är att skaparen talar och Gud sa, och då händer något. Så det där talan innebär handling. Nyckelordet, ordet som används om skaparen, är det här, Elohim. Och det är ett mycket intressant ord på flera sätt. Eftersom, om vi går
åt annat håll i hebreiska testamentet och tittar på Elohim, betyder det ofta gudar. Det är ju rätt intressant, va? Till exempel när det står i de 10 budorden, du måste inte ha andra gudar inför mig. Precis samma ord. Det är ju lite konstigt egentligen när man tänker efter. Hur kan det vara sig att samma ord kan gälla för de här kontexterna? Och då har man ju också på hebreiska ett singularis ord, el, som betyder en gud. Men hur kommer det sig då att vi har en skapare som har pluralis form? Det väcker ju frågetecken hos oss, va? Det är som cherubim istället för cherub, liksom, att det är plural. Ja, på sätt och vis. Ja, ja, samma mekanism. Ja, och då har vi den här spänningen, kan man säga. Men en sak ligger klart i alla fall, att den agerar, den här skaparen, i maskulinum. Det kan man se på verberna. Och lösningen kommer då, fast den är lite spänningsfullt, den kommer då när vi tittar på verbet. Vi har då Elohim, som betyder gudar, nominellt sett. Men den här guden, som ser ut som ett pluralis ord, skapar i singularis. Gud skapte, det är det singularis han skapte. Och det är vad som står i den hebreiska texten, Elohim bara. Och inte Elohim bara u. Om det var gudar skulle det stå bara u. Men det står Elohim bara. Så vi har pluralis Elohim, som skapar i singularis. Här har vi litterär och grammatikalisk spänning som vi inte är vana vid på moderna språk, va? Det går ju inte om man i skolan gör sånt när man skriver svensk stil och så vidare. Vi är inte vana att tänka på att man kan agera på det här sättet. Så vi har det här spänningsfältet, litterärt sett och grammatikaliskt sett, och traditionellt kan vi väl också säga. Subjekt agerande i pluralis, men agerar verbet i singularis. Och ändå, vi är ju tvungna att översätta det här på något sätt. Och då gör de flesta vad som vi behöver. Gud skapade. Det finns liksom inte ett alternativ här på moderna språk. Vi måste ju göra någonting åt det här. Men jag tror ni förstår att spänningen ligger kvar inom den hebreiska texten. Och hur löser man då det? Ja, i kristendomen där är vi ju inte vana vid sådana spänningar. Men i judendomen säger, ja men det här är ju en illustration av att Gud inte opererar med vanliga mänskliga kategorier. Vi är vana vid att sätta allting i små boxar och sätta namn på. Singularis, pluralis, hankön, honkön och så vidare. Men Gud ligger liksom över det här och har sin egen värld som den opererar i. Det finns en mystik i det här, liksom. Det gudomliga mystiken. Så, och det ligger man vikt på i judedomen, och det har hjälpt mig i alla fall. Att liksom, aha, okej. Okay. Det kanske är filosofin bakom. För det finns ju också akademiker i vår del av världen, i den historiskt kritiska skolan, så det, ja just det, men det finns ju olika redaktörer som kommer in och därför blir det så lite förvirring på det här. Jag tror inte alls det är fallet, för det finns ju litterära forskare också som visar att hela första Moseboken är mycket, mycket stramt redigerad. Det kan man påvisa på olika sätt, hur det liksom det ena följer efter det andra över århundraden som det har tagit. Så jag är mer tillhängare, om man så säger på svenska, anhängare till den tanken att det gudomliga opererar på ett annat plan än som vi är vana vid. Och det kan ge oss anledning då att tänka lite efter, jaha, okej. Okay. Ja. Är det okej att komma in med frågor? Jo. Islam, om vi tar kristendom och judendom, men
hur konsekventa är islam med någon av de här? Och kan de leva med motsägelserna? De har ju också det där. Låt oss skapa, säger ju också alla i Koranen. Och jag har en gång frågat en muslimsk präst om detta, men han liksom inte, ja, men det bara är så. Liksom när vi säger kungar och royaliteter i Europa, den får också säga vi, när vi andra säger ja och sånt där. Så det, han liksom inte hade lagt märke till det, tror jag. Men för mig ligger det också en teologisk poäng i just den här spänningen som vi pratar om. Och om vi tycker det är konstigt, då kanske det inte var så i antiken. Och vad menar jag med det? Jo, eftersom i antiken var man ju vana i många kulturer att se gudar och gudinnor i olika former och storlekar och funktioner. Det var ju ingenting konstigt just då. Det är bara vi som har en helt annan monoteistisk tradition som tycker sådana grejer är konstiga. Till exempel, om man tittar på guden Janus i romersk mytologi, han framstår ju alltid med två ansikten. En kropp med två ansikten som tittar åt varje håll. Den unga och den gamla tittar framåt mot framtiden och han tittar tillbaka mot forntiden. Sen har vi ett annat exempel, Hekate, korsvägens gudinna, som stod vid korsvägar och tittar. Så vitt jag har förstått är det tre, jag vet inte om hon har fyra ansikten, men i alla fall tre, tittar åt varje sitt håll. En kropp, men tittar på åt olika håll på samma tid. Så jag skulle vilja påstå att i antiken var det gudomliga i de flesta kulturerna flertydigt, flerdimensionellt. Att det liksom ingår i begreppet gudomlig. Och då kommer vi till skaparens avbild som vi får lite reda på i kapitel 1. Ett annat nyckelord som jag lägger märke till förekommer redan från början. Ni kanske kommer ihåg, det står att Guds ande, jag vet hur säger man det på svenska, planerade över, på danska säger vi svävade över, ja just det, över det här kaoset som ligger där nere och funderar på vad ska vi göra åt det här. Men det intressanta vid ruach, det hebreiska ordet, är just ut om betydelsen som också ligger vind och andetag och så vidare, allt det ligger begreppsmässigt i ordet, att det är femininum. Så vi har en skapare som är pluralis och maskulinum, och sen anden som är femininum. Och de agerar gemensamt. Så om vi tittar på den här meningen, låt oss göra en Adam till vår avbild, som det ju står. Då har kristna ju försökt, de har ju brytats med det här. Det gör ju alla när vi tittar på den här texten första gången, så här detaljerat. Ja, säger, har jag så läst och hört flera säga, ja men det är ju den heliga treenigheten som agerar här. Fader, son och heliga andra. Och andra vill kanske föreslå Gud och alla änglar prata ihop här och så vidare. Problemet med de tolkningarna tycker jag är att de går ju utanför texten och hämtar in en tolkning från annat håll. Vilket ju för mig i alla fall ställer frågetecken vid den. Hur långt ska man gå bort för att tolka en text som du har lagt fram för dig? Ska du verkligen gå hundratals år längre fram? Det där i alla fall tycker jag är lite problematisk. Så kanske det finns andra tolkningar vi kan använda här. Jag föreslår den här.
det kanske finns andra, men i alla fall en fasong, ett sätt att göra det. Vi har en skapare, Elohim, vi har en ande som heter Ruach. De agerar gemensamt och säger då, låt oss göra en Adam till vår avbild. Så för, om vi ska uppsummera lite grann, så har vi en skapare, hela universums skapare, som är singularis och pluralis på en och samma tid, som är maskulinum och femininum på en och samma tid, och som ligger utöver eller bortom de vanliga kategorierna som vi människor opererar med, som vi lär oss i skolan, att kategorisera allting. Om vi då går tillbaka till texten och tittar på den här versen, och Gud sa, låt oss göra en Adam, och jag använder det här ordet medvetet, inte som Adam som någon tror och skriver med stort A, utan en Adam, eftersom det är ett viktigt ord i kapitel 2, och så då får vi en förklaring på vad en Adam är för en grej. Om vi då bara ser Adam eller människa, då tappar vi bort förbindelsen till kapitel 2. Så jag vill behålla Adam just här, va? Till vår avbild lika oss, och Gud skapade Adamen, jag säger en och Adamen, till sin avbild, till Guds avbild skapade han den, och då kommer det fram mer spänning som vi pratade om för en stund sedan. Manlig och kvinnlig skapade han dem. Det är ju rätt intressant, va? I samma verset har vi avbilden beskriven som den singularis och dem pluralis. Till skillnad från som man och kvinna. Vad säger du? Till skillnad från som man och kvinna. Ja, just det. Om det skulle stått man och kvinna hade hebreiskan säkerligen använt andra ord. Men just de hebreiska orden Zahar inekeva, Zahar används till och med om manliga djur. Så det är en manlig varelse som också är kvinnlig inekeva. Annars skulle det kanske ha stått Ish och Isha som betyder man och kvinna på hebreiska. Men det står så här. Så jag ser, vi kan se samma spänningen i den här varelsen Adam som vi just skapat. Samma spänningen mellan singularis och pluralis förekommer i avbilden som i skaparen själv. Och nu kommer vi då till det här konstiga ordet som jag har hittat på. Jag vet inte om det funkar på svenska. Det är svårt nog på danska, men nu får vi se. Jag kallar det jordvarelsen i alla fall. Och då har vi det i verset 27. Och Gud skapade Adam. Och Adam, om det bara står ensamt, då är det obestämt. Men med ha, då blir det bestämt. Och därför skriver jag jordvarelsen. Det är liksom på engelska, franska och spanska att man har artikeln före, medan vi på nordiska språken sätter artikeln efter. Så det här står det så, har Adam gjort varelsen, en som är gjort av jord. Och Gud skapade Adam. Och då har vi nu fått veta att det handlar om en jordvarelse som förklaras i kapitel 2, och att den är gjort till Guds avbild, och den är han och honkön, och vi kan faktiskt säga till och med pluralis och singularis på en och samma tid, just som skaparen själv. Och det ger ju mening om att man får det avbild av en som är så, då får man ju samma komplicerade mekanismer i avbilden.
här kommer det förklaringen. Den första Adam som skapas här i vers 27, jordvarelse, det begrundar jag med att den skapas, och det får vi då reda på i kapitel 2, skapas av Adama, som betyder jord. Alltså skapar den, tar jord och gör den här Adam av, med den jorden. Så det man ser på hebreiska en klar förbindelse mellan de två orden. Och den tappas ju ofta bort i översättningar om man skriver människa eller något liknande. För vi har ju inte ett ord som innebär jord. Det ligger ingen jordbetydelse i ordet människa i sig. Och därför blir det ett svårt problem för de flesta översättare att få fram den förbindelsen där. Men på hebreiska är den liksom självklar. Ja, då uppsummerar jag igen. Den första Adam har fått två genus, han och honkön, i både singularis och pluralis, och därför står det den omtalat som den och dom ganska nära varandra. Många översättningar har ju då gjort det att de tar bort det där med den och liksom säger man och kvinna är redan skapade här. Men faktiskt inte det som står i hebreiskan, utan vi har bara en varelse som har de här attributerna. Och om man skulle ge en illustration, då kommer ni föreslå ett sånt bild som det här. Jag vet inte vad ni tycker. I alla fall uppsummera en gång till. Och den här varelsen som vi så har med alla dessa konstigheter enligt våran logik idag, så kommer vi till att den välsignas. Och det är en rätt intressant grej. För det första, den första välsignelsen som förekommer i kapitlet gäller djuren. Djuren skapas ju före Adam. Och vi får veta att Gud välsignade dem, var fruktsamma och förökade er. Ja, men det är väl ingen större problem i det. Det kan vi kapera snabbt, va? Ja, just det. De är skapta och nu välsignas de, och de kan då föröka sig och vara fruktsamma. Bra. Men då händer det någonting intressant lite senare. Då har vi den första Adam här som också mottar en välsignelse i vers 28. Och det står precis samma sak. Nu blir det ju verkligen krångligt. Och Gud välsignade dem, men det är Adam som gäller. Var fruktsamma och föröka er. Och då är det ju flera översättningar. Jaha, men då har vi ju redan två personer. Problemet är löst. Ja, för översättaren kanske. Men problemet i texten är inte löst. Om du bara säger att vi har två personer. För då har vi ju sett, nej, det finns faktiskt bara en person. En varelse. Så, men vi får den här välsignelsen. Och hur löser vi det då? Vad ska vi göra åt den här grejen? Hur kan en person eller en varelse välsignas just med de här orden? Oj då. Ja, det kan vi ju då fundera lite över. Då har man då traditionella kristna tolkningar. Jag säger inte alla kristna gjort så, men man hittar ofta sådana tolkningar som här. Ja, just det, men vi har ju två personer då det förklarar ju allt. Vadå? Och sen, ja, men det gäller ju att de här två personerna, de får ju befäl eller påbud om de ska ha många barn så vi kan sprida ut oss över hela jorden. Det är just det som ligger där. Det är de förklaringar man hittar i alla fall rätt ofta. Men vi har faktiskt enligt den hebreiska texten bara som
ändå får den här välsignelsen. Ja, det kan man ju fundera lite på. Hur ska det förstås, liksom? Det måste ju vara en mening med det här. När allt annat liksom är så fint strukturerat, då kan det inte vara bara liksom en slump att det kommer in här och man liksom upprepar vad som sagts redan till julen. Det måste vara någonting, ja, jag vet inte. Men vi får titta på det. Och jag tror där många går fel av den här texten är att de inte skiljer på påbud och välsignelse. De liksom tolkar välsignelse som ett påbud. Som man ser i de tio budorden. Du måste inte och du måste göra så. Du får inte ha andra gudar inför mig och så vidare. Det är ju påbud. Men välsignelse är väl inte helt samma sak, eller hur? Inte för mig i alla fall. Vad tänker ni på när någon välsignas? Är det, står man så här, eller hur? Så är det väl inte. Jag vet, man kan väl säga det är liksom, man ger den andra en gåva om man välsignar dem. Då får de en gåva. Ja, just det. Man ger någonting gott åt dem, va? Liksom gör livet större eller bättre för dem, eller hur? Något sånt, va? Så, ligger i begreppet välsignelse. Så det, en välsignelse är ju inte samma sak som nu måste du gå ut och få många bebisar. Tvärtom, jag ser det mer som du får en förmåga. Jag ger dig en förmåga till att göra så och så. Du får den med i din utrustning. Välsignelsen. Det är ju så, om man har ett påbud, det kräver ju lydighet, som de tio budorden, va? Och efterlevnad. Annars, om du inte gör så, då kan det gå mycket åt skogen. En välsignelse däremot ge dig förmåga och möjlighet att göra något. Ja. Jag tänkte på hur det stod på hebreiska. För på svenska då står det Gud välsignade den och sa till den. Ja. Så det blir som två olika saker. Ja. Är det liksom integrerat på hebreiska? Ja, mycket. Ja. Det är nästan ett standarduttryck. Gud gör så och så, ja, i samma mening. Okay. Och det är en stilistisk, om det heter trop, kommer jag inte ihåg. Men det är sån ett fast uttryck, liksom. Två verber som man sätter ihop på det där sättet. Och det, om det också samtidigt. Inklusivt, det är inte som ett och två, utan det är båda sakerna. Ja, det är just det. De händer samtidigt. Ja, ja, just det. Så här har vi då den första Adam som välsignas med de här orden som vi då har lite mediterat över nu. Var fruktsamma och föröka er. Jaha. Men om vi då tänker lite efter. Den här Adamen är ju avbild till skaparen. Och vad är en skapare? Ja, en skapare det är en... Utan noter. Ja, sen dröjde det tag och sen kom det med halva sidan med noter. All right, thank you. Jaha, men då kommer vi till andra delen. Och den syftar på kapitel 2 i första Moseboken. Och då har jag satt upp en liten disposition så här. Först ska vi se lite om kreativiteten som vi är inne på tidigare. Och sen nummer 2, vad ligger det i ordet befriare? Vilket revben är det frågan om i den här historien? 4, ett par ord om äktenskap på den här tiden som texten härstammar från.
Och till sist några konklusioner. Och vi hoppar ut i kreativiteten. Och då har jag tänkt lite på den här danska teologen Grundtvig, som levde på 1800-talet och som blev mycket viktigt för tiden och eftertiden. Han har ju skrivit hur många psalmer som helst i den danska psalmboken. Och sen, alltså han var poet och teolog och utbildare. Han är ju en av de stora inspiratorerna till folkhögskolrörelsen i Norden. Så Grundtvig kan fundera lite på det här med vad Gud sa i skapelsesberättelsen. Och når han den konklusionen, ja, det är ju språket som skapar i den här historien. Och Gud sa, och då hände det saker och ting. Och då sa Gud så här, och då hände det andra saker och ting. Så språket ingår i det att likna Gud, eller det som är Gud faktiskt. Vilket ju också skiljer oss från djuren på något sätt. Så då får vi då också människan som avbild till Guds avbild. Jaha, men det är ju, då har vi får ju med den kreativiteten vi mottar från skaparen, då får vi språket med. Språket är ju också en kreativ grej. Vi vet ju alla att vi kan använda språket på olika sätt, uttrycka oss på olika sätt. Vi har den där kreativa förmågan med språket. Och då går jag nu in på den här tanken. För första gången sen berättelsen tar sin början får vi veta någonting som inte är bra. Allt annat hittills har varit bra. Eller? Vi får ju veta varenda gång någonting skapas i kapitel 1 och Gud såg att det var bra. Ja. Men nu får vi reda på här finns en grej som inte är bra. Och det är den här ensamheten. Någonting händer med den där ensamheten. Den här jordvarelsen känner sig inte riktigt komfortabel, inte riktigt tillrätta. Någonting händer här. Och då drar jag in den här tanken med den gudomliga kreativiteten som ligger i språket vi använder. Och då får jordvarelsen för första gången använda sin kreativitet. Alla djuren presenteras, eller? Och då får jordvarelsen namnge genom alla namn. Det krävs ju rätt mycket kreativitet, kan vi tänka oss. Om vi skulle göra så, då får man verkligen... det vill jag kalla en utmaning. Att ge alla djuren namn, va? Men tack vare det här språket som jordvarelsen fått från skaparen, då får alla djuren namn. Men tyvärr ensamheten sitter kvar efter hela den här, det här långa förloppet. Jaha, men då ser vi ju liksom skaparen, ja, men då får vi ju göra någonting annat. Och det tycker jag också är ganska intressant egentligen, det här bilden med en skapare som har gjort saker och ting och de har lyckats. Men här är en ting som inte lyckats riktigt. Vad gör man då? Jo, om man då är skapare, och vi ser det ju också hos konstnärer och många andra, då får vi göra om någonting. Eller gå ett steg vidare än vi hade tänkt oss. Det vet ju alla, till och med när vi skriver en grej, då får vi också läsa vad vi skrev igår och säga, nej, det här det funkar ju inte. Och då gör vi om det. Jag menar, det ligger ju i hela den där processen. Och då är det att skaparen brukar säga, jaha, men vi kanske behöver två då. Som kan prata med varandra, använda språket sinsemellan. Då kommer vi till ett intressant ord som många går fel av. För då tittar ju skaparen på den här jordvarelsen som är ensam och säger, jaha, men då vill jag ge den en SR som ska vara på dens nivå.
En intressant tanke. Vi behöver någon som är på nivå med jordvarelsen, som kan bryta den här ensamheten, lösa det problemet. Och då används just ordet isär. Och då får vi se på, ja, men vad innebär det ordet, va? Jo, på många håll i hebreiska testamentet betyder det så här. En försvarare, beskyddare, befriare. Och vi kunde kanske fråga till problemlösare. Och det används ofta, skulle jag säga. Det är viktigt att poängtera. Att det här ordet används ofta om Israels Gud. Så det är inte vilket ord som helst. Den som försvarar, beskyddar, befriar sitt folk. Så det är ett mycket starkt ord som kommer in här. Jag blir så passad. För det här blir i vanliga normerna kring maskulinitet, så är det här nästan motsatsen till hjälpare. Ja. Hur just man kommer till hjälpare då? Precis. Det här är ju väldigt lätt att säga som heter maskulina rollen. Ja. Ta hand om de svagare. Ja. Beskydda. Men det där med hjälpare, det händer med, i psalmerna och dåliga håll, då översätter man ofta det ordet, Gud är min hjälpare. Och då tar man den betydelsen och sätter in i texten. Men just på grund av kontexten blir det till någon sekundärt i kapitel 2 om vi säger hjälpare där. Eftersom kvinnan associeras med det ordet. Så länge man Gud och Gud har någon slags maskulinitet i ens huvud, då får den här betydelsen. Men om man släpper maskuliniteten och Gud, då blir det mycket lättare att ta hjälpare dimensionen. Ja, just det. Men det innebär det också, men när man är lite, vad heter det, man lämnar ute en viktig grej, en viktig bit av det här ordet. Och jag tycker det är viktigt att komma ihåg att det ofta just går på den maskulin, eller på Israels Gud i alla fall. Och att den, hon får den rollen att komma in och lösa ett viktigt problem. Och därför har jag tänkt, hon blir problemlösare här. Det kan ju en kvinna ofta också ställa till med. Så, men alla de här nyanserna ligger i och omkring det här ordet. Och ordet hjälpare, som du också är inne på, ja, man kan se en kraftfull Gud som agerar för sitt folk där ute i andra texter. Men just här, då ändrar det karaktär om det läggs till en kvinna, för då får vi de här traditionella föreställningarna om det maskulina och det feminina. Men jag tycker det är nettopp viktigt att vi får in hela betydningsfältet av isär. Så hon är problemlösaren, den som ska klara det här med ensamheten. Men då ska vi säga, vad med det här revbenet då? Det känner ju alla till. Det lärde vi oss alla redan från söndagsskolan. Vad händer då med det? Jo, då har vi den här illustrationen som vi såg förut. Med den sovande mannen och skaparen som tar ut det här revbenet och gör den bling, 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 magiskt. På en par sekunder, då har vi en kvinna. Mer behövs inte, lite revben, och då har vi en kvinna utav detta. Så det är ju den traditionella tolkningen som vi är så vana vid. Men tyvärr som inte är speciellt bibelsk. Eftersom, om du tittar noga efter det hebreiska, står det ingenstans någonting om ett revben. Och det kan ju undra, vad händer då? Om det inte står reven, vad står det då? Jo, det står det ord. Det står det här ordet. Sela. Som i alla andra sammanhang betyder sida. Men som just i den här texten översätts som reven. Det tycker jag egentligen är lite förvånande. Varför på en plats ska det översättas som reven när det på alla andra platser heter sida? Till exempel templets fyra sidor som beskrivs på hebreiska används det här ordet. Arken, vi säger pattens ark på danska. Förbundsarken.
Vad säger du? Förbundsarken. Just det, den arken. Den har också sidor som beskrivs med samma ord. Norr och templet norra sidan, södra sidan hos Hesekiel. Samma ord. Varför då i en enda text som just kapitel 2 i första Mose står det plötsligt revben? Jag menar, det ligger ju också liksom ideologi bakom här. Men om vi tänker efter, vi har den här första Adam som är manlig och kvinnlig och så vidare på en och samma tid. Om vi översätter direkt, ja, då går det liksom lättare att förstå. Jaha, vi har i den samma kroppen den här manliga sidan och den kvinnliga sidan. Jaha, just det. Så då är det andra saker som faller, liksom faller på plats. Andra pusselbitar som hittar på plats. Va? Om vi tar den här direkta översättningen som är språkligt funderad och inte ideologisk. Vad säger du? Är det sida som ytan eller är det en del? Jag uppfattar det som min tolkning. Jag uppfattar det som 50%. Okay. Så när operationen händer, det blir inte helheten kvar utan det blir det hälften som är kvar. Precis. Och då har vi den ena halvparten som då blir som nu som efter så småningom får namnet Adam, det följer med stort A blir det till efter så då skapade Gud kvinnan innan mannen. Ja, eller samtidigt. Ja, efter det, men mannen blir det som blev. Rest. Ja. Precis. Man var inte där till en början, nej. Det stämmer. Och om vi då läser här, och då får vi, det tycker jag också är intressant, i kapitel 2, då får vi in både namnen på Gud. Gud skaparen, Elohim, och JHVH. Kristna säger ofta Jave, men det är väl ingen juda gör det. Det finns ju inte i judisk tradition. Där använder man andra namn när man läser upp. Adonai eller Hashem som betyder namnet, eller Herren. Och men båda namnen kommer in här liksom för i judisk tradition i alla fall. Då är det ju den, när jag vill gå om Tommy. Om vi ser på den historiskt kritiska skolan, jaha, säger jag, men här har vi tradition nummer 2, olika källor som kommer in. Men i judisk tradition då hänger de ihop. Och sen, men det här är berättarens sätt att säga att Guds skaparen är densamma som Israels Gud i HVH. Det är samma person. Därför kopplas de ihop här. Och så småningom, det är ju just den här namnen som blir det viktigaste senare i Israels historia. Men i alla fall, då har vi den här sömnen som Gud skaparen låter falla över jordvarelsen så den somnade. Han tog en av den sidor och JHVH Gud byggde, står det. Liksom arkitekt eller konstnär byggde med händerna den sidan till en kvinna. Och det är ju ett mycket elegant ord på hebreiska. Det är inte så, jaha, vi gör en liten kvinna här med vänster hand. Så är det inte alls. Här finns det koncentration, det är ett byggningsverk som kommer fram. Det hebreiska ordet är bana, som betyder bygga, forma. Och vilket verb var det första gången då, när den här jordvarelsen blev till? Han gjordes. Gjordes, ja. Asa, som är det mer vanliga ordet. Men här kommer det tekniska som ordet. Som är mer handgripligt. Ja, ja, och lite konstnärligt, ja. Ligger det i det också. Till exempel templet, det byggas ju och den ändras. Så det är väldigt så det tekniskt men också starkt ord kan man väl säga. Då kan vi liksom uppsummera här som en arkitekt eller konstnär byggde Gud en kvinna och flera kommentatorer säger, jaha, men då står hon ju nästan som kronan på verket, hon är den sista. Nu är skaparverket komplett. Ja, men fortsätt.
då, för att återvända till din fråga, då ser jag för mitt inre öga en Adam, den här jordvarelsen, som går omkring med sin med en manlig sida och en kvinnlig sida i samma kropp. Och som nu skiljas de åt då, under operationen, kommer skaparen med sin elsåga. Va? Och då har vi två halvparter som blir då skilt åt. Och ska vi se om jag har det med här. Jo, och då kommer det en viktig sak som står i texten, men som har lämnats ute av många tolkningar. Det står faktiskt här att det inte gäller ett revben som kvinnan görs av. Hon görs av samma material som mannen själv. Hon gör kött och ben. Och det ger ju mycket mer mening än ett litet revben ska bli till en komplett kvinna. Det är ju ingen mening någonstans. Men att hon också är byggd upp av kött och ben som mannen nu är. Då är det liksom flera ting som passar ihop. Det är på samma nivå. Ja. Och det är inte heller vad som är mer än det andra. Nej, precis. Och det står ju så svart på vitt att vi är gjorda av samma material, hon och jag. Men i nästa mening. Ja. Det kanske du... Jo, vi kanske kommer till det. Du har en kommentar. Nej, det var just det att efter det efter kött av mitt kött, kvinna ska hon heta, av man är hon tagen, står det då på svenska. Som, ja. Och då försvinner ju samma nivå. Precis. Och det är ett ordspel på hebreiska. Vad sa du? Det är ett ordspel. Uh-huh. Finns det uttrycket på svenska? Ordlek. Det är en ordlek på hebreiska som funkar på hebreiska, men inte på i översättning. Det heter ju maninna på några gamla fritter som ja. Med man och maninna. Och sen ja. På engelska, man and woman. Yeah. Ja. Ja, just det. På vissa språk men, kan man göra ett sånt. Men det som blir av, okay. om det var båda från början. Ja, precis. Då blir det en interrogation. Ordmässigt och logiskt så hade det varit vettigt om hon hade woman hade varit det första. Ja, precis. Och den delen av woman blir man. Woman blir man. Men det blir ju bara resten som är kvar. Det kan man ju argumentera. Men på hebreiska står det för man ish och för kvinna isha. Okay. Och de liknar ju varandra. De har olika rötter etymologiskt sett, men de liknar varandra. Och det är liksom därför som de kom in den poängen där. Och där tycker jag ju nog att man liksom ser en liten bit av manscentrerad i texten. Som, men på andra sätt är den ju förvånansvärt egalitär. Så för sin tid tycker jag det är en mycket avancerad text. När man påtänker den är kanske 2500 år gammal. Men här en liten bit där det mancentrerade kommer in. Och det liksom släpps in på grund av den här ordleken ish och isha. Du är mer språkinriktad. Ja. Och här är vi några formella teologer också. Ja. Men jag har levt med första och andra kapitlen som lite olika och parallella spår. Och så hade jag ändå förväntat mig att det skulle vara mer en teologisk fråga än en språklig fråga. Men nu är det med det här så får jag ihop det som att, ja men det här är också, så frågan till er är att, gör det här till en, om man läser på det här viset, det finns det mindre motsägelse mellan ettan och tvåan? Är det en och samma historia eller är det fortfarande två versioner? Jag tar upp bibeln.se här och sitter och följer med den. Ja, precis. Så att, och där finns ju även våra gamla översättningar. Karl XII från 1917. Jag har inte kollat dem. Men vi har ju, Dag och jag har ju lektioner för kommunikationsavdelningen. Och då har vi pratat om det här som olika berättelser. Ja. Men frågan är, vad händer med det här? Ja, det är frågan ju just, behöver det ses som två olika berättelser? Det är ju den historisk-kritiska skolan som fick in den skillnaden mellan de två, på grund av det med Guds namn till exempel, som står annorlunda. Och de olika perspektiven som brings in. Man skulle kunna se det här som en fördjupning av, alltså det andra kapitlet så att säga, som en fördjupning av en del av det första. Ja. Man går in lite mer, först gör man det. En ramberättelse och sen i detalj. Ja. Jag kan tycka att
det är ju svårt att prata om det så länge sedan. För det ena är att det finns ju nu i samma bibel, så någon har ju bestämt att vi lägger ihop de här två fasta brev. Och jag kan tycka att just här så är det tydligt, det ser ut som två berättelser. Och det har, jag tror att det har varit det. Men sen har man ju lagt oss upp två. Mm. Och jag tycker det är viktigt att se att den andra finns, eftersom det är ofta den här med revbenen som man lyfter fram. Mm. Som är den mest antropomorfa. Det finns ju den innan som inte alls är särskilt antropomorf. Mm. Som nästan skulle kunna hållas på en slags sammanfattning på naturvetenskapen. Den första är ju väldigt, med tanke på hur gammal den är. Mm. Och så kommer det här när han till och med går i aftonbrisen. Att det är så oerhört liksom. Mm. Ett filmmanus ungefär. Som är helt olika till sin karaktär. Men båda står ju där. Och det finns ingen värdering i Bibeln vilken som är. Starkare än andra. Och jag tycker att det är. Men det är bra att visa att de finns. För när vi pratar med våra kollegor som inte är teologer, då har de inte ens tänkt att det finns två. Mm. Att man kan ju inte se Bibeln idag så bra. Att man, det här ser man ju inte, tänker jag. Jo, man kan inte för 50 år sedan heller, men absolut inte våra kollegor idag. Att läsa. Jag tycker det är bra att lyfta fram att det är komplext. Ja. Det är oftast det vi gör när vi har det här med våra kollegor, att vi försöker visa att det är komplext istället för att lägga till rätta. Så försöker vi visa att det är så här komplext i vår tradition, så här komplext i vår bibel. Mm. Och så vidare och så vidare. Men tack vare det här, så för mig har det varit liksom, jag har mer velat hålla med det första än andra, för det var enklare liksom i min världsbild så där jag vill leva. Men med det här så kan jag leva lite lättare med tvåan, och så även om de är två olika så blir de mindre motstridiga, ja, med det här. Ja, jag tycker det. I alla fall tycker jag det är viktigt för mig att lägga fram det här synsättet. Eftersom om vi bara har det liksom traditionella i Europa i alla fall, akademiska, men ja, vi har två olika berättelser som har då syns ihop. Okay. Det är ett sätt att läsa den, men ett annat sätt kunde vara det här. Eftersom då får du mer ihop vissa grejer som inte syns om vi behåller de olika. Till exempel här med den ena Adam som skapas och som fortsätter i kapitel 2 att vara en in till det ögonblicket där de skiljas åt. Jag tycker liksom man har gett i alla fall traditionellt för mycket köp, säger vi på danska, till den manscentrerade traditionen. Om du har två olika berättelser, ja, då har vi ju mannen först, och då har vi revben, och då får vi kvinnan ut av detta. Och det, för man ser inte liksom förbindelsen till kapitel 1. Men om du i alla fall ställer dig upp på det här sättet, då kommer du att tveka i alla fall. Jaha, om det kanske finns någonting också här. I judendomen, där finns det ju teologer som ser två olika perspektiv på samma begivenhet, på samma händelse. Så att först har du det kosmiska perspektivet med det planetariska, kan vi nästan säga. Och sen då zoomar vi in med kameran, då har vi Edens, ser man trädgård? Mm. Edens trädgård, där vi då ser på enkelindividen och vad som händer där och förhållanden mellan människan och djuren som redan skapas i kapitlet. Så jag tycker det är viktigt att vi lyfter fram båda perspektiven, och jag ser det som min uppgift att fokusera mest på denna här, för det är det minst kända inom kristendomen. Det är mycket känd inom judendomen. Men jag tycker det är värdefullt att ha det med när vi ska titta på texterna och förstå dem lite bättre. Så för min del i alla fall tycker jag vi visar Bibeln mer respekt om vi lägger fram flera perspektiv och inte bara håller oss till den enstaka. Också det att, ja, jag tycker också det här är mer HBTQ och kvinnvänligt än som den historiskt kritiska är. För den har ju liksom gett för mycket rum efter min uppfattning till manscentrerthet historiskt sett. Som vi ju fortfarande kämpar med på många håll. Så jag tycker den här liksom får mig lite närmare den hebreiska texten i alla fall. Om jag håller mig till den här modellen. Ska vi ta den färdig och sen diskutera? Ja, ja, kan vi. Så lige ett par ord om äktenskap som också är med här. Och som ofta missförstås efter min uppfattning. Ni känner alla till det här
citatet, va? Här följer en man sin far och sin mor och håller sig till sin hustru och de blir ett kött. Och då är vi liksom vana vid, ja, vi förstår det här, ja, vi har koll på den här texten, vi vet vad som menas. Men då är min fråga, har vi koll på den? Jag är inte alls säker när man tittar på den hebreiska biten och den kontexten som den står i. För det första, en man lämnar sin far och sin mor. Ja, en man. När blir man man i den här antika kontexten? När inträffar det ögonblicket att man kallar en person en man och inte längre en pojke? När händer det? Ungefär 14-15 års ålder. Och vilket ögonblick är det som liksom markerar den övergången? Äktenskapet. En man typiskt på den här tiden gifter sig när han är 14 eller 15 år gammal. Då förstår man ju bra, jaha, det är då det ögonblicket där han säger adjö till hemmet och går ut och gifter sig och stiftar ett nytt hem med sin hustru. Det är det som, den informationen som ligger här. Och då finns det ju många också som tar fel av det som vi pratade tidigare om påbud och välsignelse och liksom blandar ihop de begreppen. Men det är ju inte nödvändigt vilket är påbud heller. Det är en konstatering att folk på den här tiden, jag brukar säga, gifter sig i det vi kallar konfirmationsåldern. Då börjar vuxenlivet i den här kulturen. Så vi ser i den här informationen att en man bor, och det är ganska naturligt, hos föräldrarna fram till den dagen han ingår äktenskap. Vi ser att folk gifter sig på den här tiden som tonåringar. Och jag ser också, men nu hoppar jag lite längre fram i första Moseboken, att vi får en liten förutaning om vad som händer. De måste ut av den här trädgården. Först då de kommer ut gifter de sig och blir vuxna. De är som barn så länge de är i. Det liksom ligger implicit någonstans. Eftersom det här citat står så tidigt, så liksom den tittar fram emot vad som händer senare. Men bortvisningen från Eden. Ja. Jo, men, Eden är barndomens land. Mm. Och det ligger också i det här. Jaha. Välkomna tillbaka till den här lilla seansen om problematiska bibeltexter. Och jag har redan gjort reda för olika böcker som har publicerats under mitt namn. Och som ni redan har sett, då är mina arbetsredskap ungefär sådana här, språkig och litterär textanalys, som ingår i begreppet exegetik. Och sen också intresserade jag mig mycket för kulturell och historisk kontext, kultursociologi om man vill. Och den här chansen då vill jag prata om vad som står här borta. Kanske om vi har lite tid på oss senare, då ska vi gå vidare här. Men precis, jag tycker det är viktigt att vi sätter fram det perspektivet att det finns en tradition som har gått lite vilse av vissa texter i Bibeln. Och sen finns det andra texter i Bibeln som pekar åt annat håll. Så här vill jag nu säga några ord om en tradition som gick vilse eller mobbningstexter.
tre avsnitt in A inledning, B sex bibeltexter, C konklusioner. Först till inledningen. Ni känner kanske till den här boken. Jag utgår ifrån det. Jesper Svartvik har skrivit den här intressanta boken. Och min kommentar till detta, till den boken och till många andra, är att vi måste vara försiktiga. Vi pratade om det en liten stund sedan. Det här ordet homosexuell, ja. Går det bra ihop med bibeltext eller inte? Och jag tycker inte det är så, eftersom i modern tid tänker vi på en bestämd social, kulturell företeelse i vårt samhälle. Och det går inte alltid att ta en sån, ett ord från sånt och sätta ner över en text som är flera tusen år gammal. Det sociala och kulturella sammanhanget är ganska annat. Så det, jag undviker själv att använda ordet homosexualitet och homosexualitet när vi pratar om Bibeln. Därför att vi har inga motsvariga ord, varken på hebreiska eller på grekiska, som täcker samma betydningsfält. Clobber passages är ett begrepp som känns på i engelskspråkiga sammanhang. Det är just de här texterna som man brukar till att klubba någon i huvudet med. Alla vi känner ju till det där problemet. De väljer jag då att kalla mobbningstexter. Det är ju en form för mobbning när man använder bibeltext mot andra. Och när vi tittar på de här texterna som citeras ofta i det här sammanhanget, är att de är svåra att översätta alla ihop. De rymmer utmaningar, som det väl heter på modern språk, i alla fall på danska pratar man jämt om utfordringar, utmaningar. Nästan ingen säger svårigheter längre. Samma på svenska. Ah, okej. Och då, låt oss titta ganska kort på de här sex texterna och se vad som är karaktäristiskt för dem. Ja, jag ser så här på det. Vi har ungefär sex, det beror lite på hur man definierar dem, men låt oss säga att vi har sex texter. Tre stycken i det hebreiska testamentet och tre stycken i det grekiska nya testamentet. Och då låt oss titta först på hebreiska testamentet, de här tre stycken. Vi har redan idag pratat om 1 och 2, som ofta misstolkas i alla fall, eller tolkas negativt i HBTQ-sammanhang. Så vi har då de två andra också. Mobbningstext vill jag gå snabbt hem över, eftersom vi har redan pratat om den. Vi vet var den finns. Vi har tittat på det här med skapelsen och den kristna föreställningen om Adam och kvinnan som skapas av hans revben och det manliga fokus som finns och revbenet och hjälparen och allt det där. Originaltexten säger någonting annat, det här tvetydigheten som finns, eller flertydigheten som går igenom och så vidare. Och jag har flera detaljer i mina böcker om detta. Då text 2, den är lite annorlunda eftersom den är mycket kort. Den förekommer i två utgåvor. En i tredje Moseboken kapitel 18, den andra i kapitel 20. Och den andra versionen är lite längre eftersom den har ett straff fogat till. Och det är dödsstraff till och med. Men jag vill koncentrera mig på den korta eftersom den är svår nog ändå. En svensk översättning typiskt säger någonting sånt här.
Du ska icke ligga hos en man så som man ligger hos en kvinna. Jaha, säger man då. Ja, man förstår väl egentligen vad de menar, men om man tänker efter är det ju kanske lite konstigt sätt att uttrycka någonting på. Varför den där jämförelsen så som hos en kvinna? Det var väl lättare om det bara stod du ska icke ligga hos en man. Eftersom du ser på den hebreiska grammatiken att det riktar sig redan åt en man det här. Så varför den här konstiga jämförelsen så som hos en kvinna? Någonting händer i alla fall. Men då har vi ju en tradition som hjälper oss på väg. Ja, men det betyder homosexualitet är förbjudet. Sånt får det inte hända. Och då är det problemet löst, eller hur? Låt oss titta lite på originaltexten, den hebreiska, gamla utgåven. Och då är det ju intressant när vi jämför med den här svenska översättningen vi just tittat på att den hebreiska texten saknar ett par ord i det sammanhanget. Det där med hos en man, det står faktiskt inte så. Inte precis så i alla fall. Och så som man ligger hos är borta. Det är ju intressant. Vad blir det kvar då? Ja, ungefär 2/3. Men inte mer. Man saknar ordet man, ish. Det står inget om ish. Det står däremot zahar. Som är det här manliga, mankön eller hankön, eller maskulinum, en varelse som är så. Så hos en som är av hankön, kan man översätta det som. Och i det här sammanhanget, eftersom det riktar sig åt en människa, då måste det vara en man. Men det är liksom en efterrationalisering som översättarna gör. Det står alltså hos en man, en mans manköns varelse, hos en, i det här fallet en manlig person då. Men inte, står inte ord, själva ordet man står inte där. Står inte ish. Och ingen jordvarelse. Det står inte det heller, nej. Det är inte det. Så vi har lite problem här, men det är i alla fall hos en manlig varelse. Och det vill säkerligen, eftersom alla andra versen nästan riktar sig åt människor och pratar om relationer. Mellan människor, då måste vi utgå från det är såklart en man och inte djur till exempel, för det finns ett annat vers där det pratar som djur. Ja, men då har vi löst det liksom. Men så har vi det här andra ordet isha, som hos en kvinna säger översättarna, men det betyder inte bara en kvinna. När det gäller i relation till man är det ofta hans hustru som pratas om. Det är också viktigt att tänka på det lite grann. Jaha, det finns någonting med äktenskapliga relationer här kanske. Vem vet? Så jag tror redan nu kan se att den är lite mer flertydig, den här sättningen som vi trodde. Och nu försöker jag då, på mitt eget primitiva sätt, att översätta. Den här, hos en mankönsperson person ska du icke ligga, och nu kommer det svåra, en hustrus eller en kvinnas ligganden. Det kanske kan tolkas som sängplatser, men ser, det är en krånglig mening. Den är inte alls så självklar som vi trodde. Vem är du? Det är en mans person. Det framgår av grammatiken, okay. Eftersom verberna på hebreiska riktar sig åt kvinnor eller åt män. Det ser man på formen. Okay. Så du är en mansperson, en israelit, ja, till och med. Det som är en mansperson ska hos en mansperson inte ligga en kvinnas liganden. Ja. Och liganden är ju liksom substantiv här. Ja. Ja. Men det står inte som. Nej, precis.
Det finns, jämförelsen finns inte på hebreiska. Så det ser tvärtom om som ut att hos en könsperson ska du inte ligga. Och här kommer det under vilka förhållanden det inte får hända. Det definieras här, men på ett underligt sätt som vi inte riktigt förstår. Det finns en konkret situation där du inte får hända. Det är som vad jag läser ur den hebreiska texten. Problemet blir då att tolka den konkreta situationen. Det finns mycket debatt om detta i litteraturen. Mycket. Jag har hittat hittills 16 olika förklaringar på vad det innebär det här. Så det är inte alls så självklart som framgår av våra översättningar. Och har du hittat dem till olika tolkningar språkligt eller liksom bibelfokuserat? Olika kommentarer, debattartiklar. Bland akademiker. Mm. För det är inte alls självklart. Mm. Men vi har liksom fått serverat. Jag tycker det är problematiskt på flera sätt. Mm. Till vad som sägs. Det kan ju inte de texterna här. Och den proven har man ju inte gjort för i tiden. Där allt var straffbart och det var farligt. Och man pratade inte om sånt och så vidare. Då hade vi inte den debatten. Den kan vi ta nu eftersom nu har sådana som jag mer frihet på oss. Mm. Nu kan vi säga vad vi menar och tänker. Och då säger jag beklagar mycket, men inte där, i de bitarna av Bibeln, då finns jag inte. Vi måste gå någon annanstans och titta. Som, och även då också borde jag fråga dem och ta några av straffbestämmelserna om, vad ska vi säga, heterosexuella förhållanden för att använda ett modernt begrepp. Ser du det själv där, eller hur? Och då vill de flesta ofta säga nej, det gör jag inte. Så det, problemet är att när andra kommer till mig och säger, där finns du. Och jag inte ser mig själv, då har vi ju konflikten. Och den har ju funnits under många, många herrans år. Är ni ofta själva engagerade i debatt? Alltså, eftersom jag jobbar på våra sociala mediesidor så vet jag att det finns ingenting som drar så mycket folk till en kyrklig inlägg som jag beskriver om. Vi gjorde en i januari som handlade om att vi har blivit samkönade i 10 år i Svenska kyrkan. Och jag tror att hela den serbisk-ortodoxa kyrkan i Sverige var inne på vår sida och talade om att vi var djävulens barn. Alltså jag jobbade i princip ett helt dygn, alltså verkligen utan att sova med de här, med vad de skrev till mig och så. Och då märkte jag hur lite jag vet om de här frågorna. Så då skaffade jag Love Lost in Translation. För att läsa på lite grann, för jag jobbade på så bra jag kunde, men jag gjorde några fel teologiskt som jag, annars tycker jag att det där är väldigt intressant inlägg att undervisa om, men jag skäms lite grann med min egen insats, även om jag gjorde så gott jag kunde, jag var ensam och jobbade liksom dygnet runt, men ändå tycker jag att det syns att jag är ganska okunnig när jag svarar, jag försöker. Men däremot kommer det in folk i det inlägget som har läst dig och Svartvik lite bättre än vad jag har gjort som kommer med andra grejer. Och sen efter några månader senare var det en annan präst som skrev på vår sida om sin egen, hur han hade ändrat uppfattning. Att när han prästbygget så var han väldigt sträng i fråga om homosexualitet. Men sen hade han tittat på bibeltexten lite noggrannare och funderat och så här, han kom fram till att varför ska jag döma människor? Det är ju bara fånigt. Och skrev om det på väldigt traditionellt kristet språk, så jag trodde aldrig att det där inlägget skulle gå särskilt bra, men det gjorde det förstås, för att så fort han var homosexualitet så blev folk jätteintresserade. Och det var positiva, det var mycket mer positivt, de hittade inte dit de här som hatar oss. Men, och nu har ju Västerås stift gjort en Västerås stift som är ett av stiften i Sverige, gjort en stor guide för queer kids som ska kunna dels prata om att vara queer i kyrkan och dels prata om att vara kristen i queer-kretsar. Den är väldigt fin. Min dotter har den och tycker att den är toppenbra. Men den har satt igång internationella rykten om att... Ja, du kan tänka dig. Ja, just det. Att vi uppmanar barn att leva sodomitiskt. Ja. Och det är klart att själva grejen med barn och sexuell identitet är bara det är... liksom ett rött skynke för vissa människor som tycker att barn har ingen gender-identitet. Liksom, ja. Och vi ska inte lära dem att man kan vara mer än binär. Nej. Och sådär. Så att jag tycker att jag väldigt ofta sätter på de här frågorna och försöker lära mig. Och därför var jag väldigt glad att du kom hit. För
För det är egentligen bara dig och Jesper som finns som vi har. Och så för att skriva om webbsidan, vi har ju en ganska webbsida om det här. För att skriva de texterna om hållet och så har vi ett månadsvärt lite material från våra beskrivare till det här. Jag vet att du har det inte för det, men vi har det. Men därför så tycker jag att det är så bra att komma på det här med det här. Så jag hoppas att vi hinner med lite om de här, jag menar om Jonathan och Ruth och Nomi. Ja just det, det blir nästa biten. Ja. Också för att det är väldigt texter som kan öppna på ett väldigt starkt sätt tycker jag. Jag själv har varit liksom lite så här, ska vi hålla på och hitta en massa filmmänniskor i livet, det är väl anakronistiskt och så. Men när jag läste Ruths bok och som en berättelse så ser man ju att det finns ingen, Boas är ingen viktig person där, han är ju bara som en supporting role. Ja just det. Utan att mycket om språket och översättningar så kan man bara se på hur en berättelse ska vara uppbyggd. Det här är klart att det är en kärlek för mig när det är jättetydligt för den som kan litteratur liksom. Jo. Och det tycker jag är spännande. Ja visst, ja. Håller med. Ska vi ta 5 minuters paus? Ja. Jag har fått 5 minuter. Jaha, men då tar vi det. Jag kommer ju behöva gå. Ja, du behöver gå. Ja. Kan du bläddra fram de texterna så ska jag fota och så tittar jag lite på taget. Ja. Jo, vi sätter igång då med sista biten idag. Och som JP just sagt till mig, jag kanske skulle nämna, det här var min danska bok som kom ut för ett par år sedan. Med en temmelig ful, tycker jag, illustration på frontsidan som inte motsvarar innehållet. Nej. Och därför ofta framställer jag den med en annan illustration i protest. Men i alla fall, den här boken kommer snart ut på engelska. Ja, som jag själv har översatt och JP har läst i den och korrigerat bitar. Och sen kommer det en spansk version också. Ja. Kanske sist på sedan på året, kanske till hösten, jag vet inte. Vad heter den på engelska? På engelska kommer den att heta Holy Censorship or Mistranslation. Det låter jättebra. Ja. Published by the Church of Sweden. Oh, great. Through Harper Collins. Yeah. Wonderful. Så, låt oss se. Vi tittar nu på 5 nyckeltexter i den här andra biten. Och ja, här har vi titeln på min kommande bok. Juni-juli, perfekt. Så måste läsa det. Och nu ska vi prata lite om de inkluderande texter. Vi har olika berättelser, till exempel om eunuker. Som sitter och läser skrifterna där och blir död. Ja, just det. Ja. Och sen har vi 4 berättelser som handlar om samkönad kärlek. Och i den förbindelsen skulle jag påpeka ett par saker när det gäller kulturell och social kontext. Det är mycket viktigt tycker jag. Om vi ser idag i det här samhället där vi lever, då har vi en principer som gäller jämställdhet och frivillighet när det gäller relationer. Vi förväntar inte att tvingas in i någon relation, vi vill bestämma själv, vi vill välja själv vem som är vår partner, vem som vi ska giftas med och så vidare. Det ligger i vår kultur och till och med juridisk har vi ju bestämmelser som pekar i den riktningen. Det gäller vår kultur, men går vi tillbaka ett par tusen år så ser det ganska annorlunda ut. Hierarkier överallt. De som är uppe och de som är nere. De som bestämmer och de som inte bestämmer. Och det är en ganska annan förhållningssätt till livet som fanns då. Det är bara Rebecka som vi tillfrågade ifall hon vill gifta sig med, tror jag nästan. Vadå? Rebecka, som gifter sig med insekt. Det är bara hon tror jag som är tillfrågad ifall hon vill gifta sig. Ja. De frågar, vill du gifta dig med honom? Ja, det vill jag. Ja. Men tillfrågade ingen. Nej, det var ju inte alla som tillfrågades. Nej, och han var ju inte ens med. Han ordnade ju inte ens träffat honom. Nej, det var han inte. Nej. Så hon sa ja ändå. Ja, hon ville väl bort hemifrån.
Man skulle tro det. Det var hennes brorsa som stod för hushållningen. Ja, så hon kanske ville bort från brorsan. Ja, så kan det vara. Hon, ja. Hon hade vattnat kameler där. Och Laban. Henne. Ja, just det. Ja. Så just det. Och kanske därför också lyftet det fram i historien. Hon tillfrågas. Det gjorde ju inte alla kvinnor då. Nej, inte så. De bara gifte sig. Inte rak. Nej. Inte. Så var det. Så det, det finns många exempel på det. Men Rut och Roming är ju frivilligt. Vadå? Rut och Roming är frivilligt. Ja, just det. Och det är det som är intressant. Och jag återkommer till det. Ja. Så vi har den här hierarkin. Vi kan se som en sorts pyramid som gällde. Ja. Överst upp kejsaren eller kungen. Härskaren och undersåtarna. Herrar och slavar. Manliga och kvinnliga. Manliga alltid över det kvinnliga. Man över hustru. Äldre över de yngre, fäldrar över barn. Så var det bara, överallt. Så när vi nu går in i de här bibeltexterna, då ska vi också beakta att det finns hierarkier inom dem och utom, omkring dem. Det är en faktor vi måste räkna med. Vi glömmer ofta bort det när vi diskuterar Bibeln. Men jag tycker den är viktig. Fem nyckeltexter. Nyckeltext nummer ett, Bibelns evnucker. Många exempel på dem. De finns överallt i Bibeln. Men inte alla översättningar meddelar deras tillstädervaro. Men de finns. Och till en början ser det ut som de diskrimineras på olika håll. Om de har fel på sina könsorgan, ja, då får de inte vara med i heliga sammanhang och så vidare, etc. Men det finns då också många exempel av faktiskt fler än de diskriminerande där de är neutrala, de bara är med. De hör med i bilden, de agerar och de handlar och de gör saker och ting. Till exempel i Esters bok finns det massor med dem. Den föregår ju vid den persiska kungens hov där det finns massor med eunuker. Och Daniels bok, samma sak. Kanske till och med Daniel själv är eunuk. Vi hör inget om hans hustru till exempel. Ingen om hans barn heller. Han kanske själv har blivit eunuk. Det var inte ovanligt om man skulle uppnå så höga poster under kungen att det var eunuka som fick de posterna. Så det finns massor med det. Och de respekteras, till exempel i Jesaja 56 med en oerhört vacker text som jag tycker är några faktiskt det vackraste som skrivits i Gamla testamentet. Och Jeremias bok har två oerhört vackra texter där en eunuk är huvudperson. Är det där den snöpte ska inte säga jag är ett förtorkat träd? Ja. Snöpta som hjälper mina sabbater som gärna gör min vilja och för det fast vid mina förbund. De ska snöpte, är det ett gammaldags ord? Eller? Ja. För det är precis det som det handlar om. Ja, det är typiskt svenskt. Det är typiskt. De har att göra med som att snoppa ljus. Ja, just det. Och sen de här två bitarna i Jeremias lyfter jag också fram. Det är en mycket vacker historia. Där det är eunuken som är huvudperson. På ett positivt sätt. Och sen har vi också i det grekiska testamentet flera eunuker som spelar en roll. Vi har ju Jesus som reflekterar över eunukerna just där i kapitel 19 pratar om olika kategorier av eunuker. Det är ju intressant att se. Så man var medveten på hans tid om deras existens. Att de filosoferade över den lite grann. Och sen var det du som refererade till den där texten, ja, om den etiopiska eunuken som döpas, alltså den första afrikanska kristna som vi känner till i Bibeln. Finns det någonting som hindrar att jag döps? Precis. Och det var aposteln Filip som gjorde det. Så läser han. Här var de. Nu vill jag då hoppa över det gärdet och gå in i de här fyra texterna som handlar om samkönad kärlek. Ett, två, tre, fyra, fem. Det blir fyra stycken. Två av dem finns i hebreiska testamentet. Den första handlar om två kvinnor, Rut och Naomi. Och det är den mest detaljerade av dem alla. Sen har vi David och Jonathan
Så nu vill jag kort till en början nämna det här och sen återkommer jag till den. Två kvinnor har jag nämnt, Rut den unga och Noomi den mogna. Och den andra texten som jag har nämnt handlar om kärlek mellan två män. Jag tycker det är en fin illustration vi har här, eftersom David, den unge som just kommit fram till hovet där han träffar Jonathan som är kungens son, kronprinsen kan man säga. Va? Och man ser det på dräkten, va? Hierarkin, skillnaden mellan de två. Och Jonathan har på sig skor, inte David, som är bara en sån shepherd. Herde. Jonathan, son till kung Saul, och David, en vanlig herde. Men det som är intressant då är just att initiativet utgår ifrån kungens son till David på att jämställa dem. Han gör vad han kan för detta. Det är intressant i en sån hierarkisk sammanhang. Jonathan gör allt vad han står i hans makt. Han drar av sig de kungliga symbolen och ger den till David. Ganska oerhört. David tar emot och säger ja tack, men han glömmer aldrig den här hierarkin mellan dem. Sen har vi två texter i det grekiska testamentet. Den ena handlar om den romerska officeren som dyker upp i två evangelier, hos Matteus och hos Lukas. Ja. Jag tror det är det Lukas 7 och Matteus 8. Eller också är det motsatsen. Ja. Och sen har vi den älskade lärjungen. Jo, här var det. Matteus 8 och Lukas 7. Då får vi en historia, två olika varianter men med samma tema. Den här officeraren som sannolikt är romare, men vi vet det inte. Men sannolikt eftersom han är militärsman i alla fall. Och vi vet ju att Palestina under den tiden är ockuperad av romarna. Och så står det, han är en vän av vårt folk och har själv låtit deras synagogen mot oss. Ja. Så att, han måste ju nästan vara utanför det judiska. Det är han, precis. Mm. Och vi vet inte precis om han är romer, men han kan väl vara det. Så det, traditionellt har man sagt att vi har en romersk officerare. Och på den här illustrationen ser vi hur han själv riktar sig mot Jesus och pratar med honom. Det gör han i den ena av de här varianterna, så inte i den andra. Då finns det mellan intermediaries. Som, ja. Men det är intressant det här när man tänker efter. Här har vi då en representant för den imperiala makten som ödmjukt kommer fram och ber om hjälp hos en omvandrande predikant som är jude. Det är ganska ovanligt. Så här har vi ett väldigt intressant perspektiv på hierarkin. Och det innebär ju flera saker. Dels ser vi att den här romaren, om han är så, har tro. Och det är klart, den riktar sig ju den här berättelsen till en trosgemenskap. Och visar också att dörren är öppen för andra än för judar. Det visar den berättelsen ju. Samtidigt visar den också att Jesus tar emot alla som vill honom. Ligger också liksom mellan raderna här. Och så kommer den här tredje biten som många ser bort ifrån. För den är lite sådär, behöver vi prata om det. Men om man tittar på språket. Då ser vi att officeraren omtalar den här unge mannen som ligger sjuk. Inte som sin son. Hyos, det kunde det varit. Och det finns i andra
berättelser i evangeliet. Men han pratar om honom som sin pais, sin pojke. Min pojke ligger sjuk. Och vi får veta hos Lukas att han har också doulos, han är slav. Så han har en slavpojke som ligger sjuk. Och det är ju någon jätteovanligt det här. Kan ni föreställa er, här har vi en representant för den imperiala makten Rom som har kanske pengar och råd med att gå till olika läkare för att bota. Och sen, då går han i, säger man förbön på svenska? Ja. Det är för en slav, det är ju ganska oerhört. För det finns ju en marknad i stan. Om den här slaven dör idag, då kan han gå dit imorgon och köpa en ny. Det är ju ingen särskilt problematiskt. Så här har vi en mycket ovanlig historia. En officerare som går i förbön för sin egen slav. Och det kan då ha att göra med, det är min tolkning då, som jag i alla fall vill lägga fram. Pais pojke, paiderastia, kärlek till pojkar. Och det blir den här kulturen typiskt säga pojkar som är äldre än puberteten, från puberteten upp. Inte pedofili som vi känner till, men pederastin börjar just där i 11-12 års åldern och går upp till 18-20 års ålder. Så den här pais ligger i den där åldersgruppen. Och det finns exempel på det, man har studerat kulturmönstret just då. Det var inte ovanligt att en officerare hade en sån pais med sig när han utstationerades. Så det temat ligger liksom i mellanraden eller lika bakom historien, men framgår lite grann av orden som används. Och ser det ut för mig oproblematisk för evangelisten. Han bara berättar. Ja. Då har vi den här texten som också är lite ovanlig. Och då kanske inte kärlek mellan två män. Enligt den här illustrationen då heter den här lärjungen heter Johannes, alltså Johannes. Och det säger kristen tradition hur han heter. Men det är ju intressant om man läser detaljerat i Johannes evangeliet. Står inte Johannes en enda gång i relation till den här discipeln. Det finns ett annat namn som går igen flera gånger. Det står Lazarus. Så det är också intressant att fundera på det. Varför tänker alla på Johannes när själva texten pratar om en annan i alla fall. Men jag lägger bara fram det, vi ska inte diskutera det nu. Men det är viktigt att se att vi har en text här som återspeglar en relation mellan två män. Igen, hierarkin, mästaren och den unga, åldersskillnad, mästare och lärjunge. Jag känner ganska klar här. Det var ju också ganska vanligt då. Mästarna hade ju lärjungar hos sig. Och en brukade vara favoriten. Äldre och yngre. Nu då kommer vi tillbaka till den mest detaljerade av de här texterna. Som handlar om två kvinnor, Rut och Naomi. Den finns, var finns den? Den finns i Ruts bok. Det är inte så svårt hittat. Vi har kvinnliga huvudpersoner, en ganska ovanlig företeelse i Bibeln. Men det har vi, rakt igenom. Jag kan bara tänka på en bok till som har kvinnlig huvud. Vad tänker du? Ester, så har vi tre. Jag tänker också på, vad heter den? Ja, Judit. Ja, men den är väl apokryf, ja. Eller hur? Jag tänker också på, vad heter den på svenska? The Song of Songs. Ja, just det. På danska heter den Högsangen. Höga visan. Höga visan. Då är det faktiskt hon som agerar och pratar mest. Ja, just det. Mm. Så det den hör den där lilla exklusiva klubben. Med kvinnliga huvudpersoner. Och då, ja, ni säkert kommer ihåg en bit, men jag bara då lyfter fram ett par saker. Vi har då en situation i Betlehem där det förekommer hungersnöd. Och då har vi en familj
som beslutar att emigrera. Sånt händer ju ofta när det finns hungersnöd i världen och problemen. Ja, då emigrerar de och åker hit. Liksom vi har sett många emigrera i vår egen tid. Då slår de ner sig i Moab. Sönerna vuxer upp, de får 2 stycken. Sönerna gifter sig med lokala flickor. Eller blir gifta med lokala flickor, jag vet inte. Hierarkin spelar säkert en roll här också. Men då kommer tragedin. Mannen och sönerna dör. Och Naomi står ensam tillbaka. Och nu har vi ju det här en mycket dramatisk situation. För en man eller en son var ju samma sak som en, vi säger på danska, livsförsäkring. Säger man också så på svenska? Livförsäkring. Det var ju så. Om du inte hade en man i familjen, då hade du problem på dig. Vem ska då försörja dig? Så då står Naomi där vid graven och vi vet inte vad hon ska göra. Vi vet inte om det här handlar om krig eller om det är epidemi, det kan vara vad som helst, men de dör alla 3 i alla fall. Och då är hon ju ensam tillbaka och 2 svärdöttrar finns. 3 änkor är de. Och det är ju en tragedi för alla 3 i verkligheten. Men Naomi ser så här på det. Hon ligger någon till börda. Så hon åker hem till sin hemort, Betlehem. Och hon säger till de här flickorna, ni kan gå hem till era familjer, ni kan ju försöka en gång till, kanske ni kan bli gifta bort, och så vidare. Så ni har en framtid för det. Jag kan inte hjälpa er. Och vad hon säger, det är ju som jag skriver här, traditionen till säger sånt, hierarkin samma sak, och det är sunt förnuft. De måste vara rationell. Vad gör Orpa då? Jo, hon är lydig. Hon går in i hierarkin. Den äldre kvinnan säger, du får gå hem nu. Jaha. Och då går hon hem. Helt efter naturen, skulle man säga på bibelskriva. Men inte den annan. Rut är olydig. Om du tänker hierarkisk. Hon höll sig till henne. Och vad ligger det i det? Ja, vi har tittat på det en gång idag. Vi ser det lite på den här illustrationen också. Naomi pekar. Rut pekar åt annat håll. Nej, det där vill jag inte. Jag vill här. Och då säger hon så här. Dag, vill du läsa det? Sök icke intala mig att övergiva dig och vända tillbaka från dig. För dit du går vill jag gå, och där du vill, där du går vill jag också gå. Ditt folk ska vara mitt folk och din Gud ska vara min Gud. Där du dör vill också jag dö, och där vi också vill jag dö. Ja, precis. Och det säger hon då med ord, vad som ligger i det ordet håller sig till. Man förpliktar sig för hela livet. Det är faktiskt det som hon gör. Ingen säger hon ska göra, men hon gör det ändå. Man kan säga hon är lite rebellsk gentemot hierarkin. Så vi ser här det intressanta ordet som förekommer i första Moseboken när en man håller sig till sin hustru. Precis samma ord här. Hon väljer hålla sig till den andra kvinnan. Ingen säger hon ska. Traditionen tillsäger faktiskt att hon inte ska, men hon gör det ändå. Ni ser parallellen. Så Rut bildar faktiskt ett kött med Naomi. Hon gör Naomi till sin familj. Som blir viktigare för henne än hennes egen, vad heter det, som biologiska familj, va?
Då kunde det vara intressant att se översättarna, vad gör de, hur klarar de det här? Gud höll sig till himle. Hur översätter man då davar i de svenska utgåvorna? Jo, jag tittar på de här tre. Första, Bibeln ni ser, Rut kunde inte skiljas från henne. Nya levande Bibeln, Rut förklarade bestämt att hon tänker stanna hos Naomi. Vad svenska folkbibeln, Rut klamrar sig till henne. Här ser jag en fysisk gäst. Hon släpper henne inte rent fysiskt. Nästan lite desperat, eller hur? Ligger det inte det i ordet klamra? Det gör det på danska i alla fall. En nästan desperation. Nej, gå inte ifrån mig. Och förklarar bestämt. Nej, hon sätter ner foten. Det får hon inte göra. Och här, hon kunde inte. Nej, det går inte. Liksom. Så det är olika nyanser. Hon får fram. Men inte precis vad som står i hebreiskan. Nej. Ja, det kan man ju diskutera. I Bibeln.se så har de bytt till ett negativt uttryck för att de inte kan skilja sig. Och i Nya Levande så är det ju bara, de har bara gjort en annan fras. Liksom. Ja. Ja, det ligger åtminstone någonting aktivt här kan ja, man säga. Ja. Ja, och någonting, det är ju bestämt men det är också en gest i det hela. Liksom. Jo. Så jag menar, jag tycker att översättarna missar poängen med davak. Eftersom det innebär den här förpliktelsen som är livslång. Mm. Jag ser också Rut som en modig kvinna. Det var inte alldeles lätt just då att bara lämna hem och familj och kultur och ort och allt möjligt och tradition. Och så åka till en okänd ort. Det var inte särskilt lätt. Inte idag, men inte då heller. Så hon trotsar de hierarkierna som finns på hennes tid. Hon trotsar den äldre kvinnan. Det gör hon ju faktiskt. Hon gör det motsatsen. Och hon trotsar, hon är svärdotter men lyder inte sin svärmor. Och hon vill inte gå hem och vara barn till sina föräldrar en gång till. Komma under den hierarkin. Det vill hon inte. Och inte vill hon heller under någon mans hierarki. Det känner hon redan till. Nu vill hon någonting annat. Så jag tycker på sätt och vis att Rut är en ganska modern person. Hon vet själv vad hon vill. Ganska ovanligt är det i Bibels tid. Hon är modig. Hon struntar i de sociala hierarkierna. Säger adjö till sin egen sociala och kulturella trygghet. Avsäger sig faktiskt medborgarskap som hon har i Moab och hon går en oviss framtid till mötes, måste vi säga. Ingen aning om vad kommer att hända. Med andra ord, Rut följer sitt hjärta. Ja, och då går ju resan på motsatt håll från Moab till Betlehem. Och då kan man ju tänka sig att när två kvinnor ankommer till stan där man inte hade tv eller radio eller någonting, då är det ju lite sensationellt, två främlade kvinnor som kommer in. Oj, vem är det då? Och då kan man ju se de olika grannerska, om man så säger, de olika invånarna där, vem är det och så vidare. Och då genkänner jag någon av dem, Naomi. Och då finner den någonstans att bo, och det här är precis i kornskördens tid. Man kan säga att den kommer tillbaka på en tid som är motsatsen till den tiden de åkte därifrån, var det var hungersnöd. Här är motsatsen, skördens tid. Och då säger Rut, jaha, men ja, det, då går jag ut.
jag orkar det här. Jag orkar gå på. Det är ju klart det är hårt att gå på den här åken hela dagen. Men det gör hon. Så hon tar ansvar också för deras liv kan man säga. Hon passar in dem som vill vara med. Nej, hon gör saker och ting. Och där träffar hon då Boas. Och det är en intressant historia, men egentligen, som du också var inne på för en stund sedan, Charlotte, en bihistoria som ingår i den större berättelsen. Mm. Det är så roligt, han kommer ut och säger han, Herren var med er till skördefolket, och de säger, Herren välsigne dig, det är som liksom en liturgisk... Ja, det är faktiskt det. Men i alla fall, han tar sig lite tid till att ta den här främlingen, för han är säkert också lite nyfiken på henne. Han, det är ju inte varje dag man träffar en ung kvinna från Moab. Det var ju ett mycket sådär fientligt folk egentligen i Israels historia. Men här är hon, så han pratar lite med henne. Och så säger han så där, kanske du vill läsa det för oss, Charlotte. Han har berättat för mig allt vad du har gjort för din svärmor efter din mans död, hur du har lämnat din far och din mor och ditt fädernes land och följt med till folk som du inte kände förut. Ja. Det låter ju riktigt bibliskt det här. Ja, lämnat din far och din mor. Ja, just det, första Moseboken va? Mm. Och sen också andra allusioner, hör med. Vi har just pratat om det där, det är därför som man lämnar sin far och sin mor, det har hon gjort. Och sen har vi Abraham och Sara som bryter upp från Mesopotamien och drar till ett land de inte har känt till förut. Så den som har skrivit den här berättelsen känner sin bibel kan man säga. Och här har vi då den välsignelsen som du sa. Ja, när det jag menar var när han kommer ut på åken så säger han till skördefolket, Herre var det med er, och de säger Herre välsigna dig. Men ja, just inte, det. Ja, ja, just han kommer som en hälsning liksom. En hälsning, ja just det. Guds frid. Men det här är ju till Rut. Det är till Rut, ja just det. Ja. En person. Och det är, men när man läser det, vill du läsa det idag, då ser jag det som en välsignelse. Låt den evige eja ske, löna dig för vad du har gjort. Jag låt full lön tillfalla dig från den evige Israels Gud. Så du har kommit till att finna tillflykt under hans vingar. Ja, just det. Och det är ju intressant att se den inklusionen han faktiskt ligger upp till. Ja. Du har kommit hit, då hör du med till det folket som har Israels Gud som sin Gud. Det säger han ju faktiskt indirekt. Full lön. Ja, just det. Då kommer Rut hem, hon får ju med sig gåvor, inte bara verbal välsignelse utan också korn får hon med sig och kommer hem och berätta för Naomi vad som hänt. Och då är Naomi, hon är den äldre, hon har ju erfarenhet, hon vet liksom vad behövs. Jaha, säger hon, men vi behöver ju den här livförsäkring som vi pratar om, det gör kvinnor ju. Änkor, de kan inte klara sig på egen hand. Vi behöver en livförsäkring. Och då säger hon, min dotter, jag vill försöka skaffa dig trygghet så att det går bra för dig. Ja. Och det har hon då ett väldigt, har man på svenska ordet finurlig, ett finurligt sätt att göra på. Känner ni till det ordet? Finurlig? Ja, ja okej. Okay. Kanske du vill läsa det här, Charlotte? Det är så att Boas först kände flickor vi har varit tillsammans med till vår släkting. Just det. Och bemärk det här ordet. Vår, ja. Det just inte. Det. Nej. Hon inkluderar Rut nu i familj. De är familj nu. Och då får hon det här rådet, Dag, om du vill läsa. Så tvätta dig, parfymera dig och klä dig fin och gå ner till tröskplatsen. Ja, just det. Och då händer det här ju. Ni känner sig till deras scenen, lite intressant skildrat.
Ja, just det, där Boas ligger och sover och Rut kommer att lägga sig vid hans fötter. Ödmjukt, som det var ju en ödmjukhetens gest när man lade sig vid någons fötter. Och där han, när han där vaknar, eftersom han känner sig att det finns någon där nere, vem är det? Jaha, en kvinna, vem är det? Och då har vi den här scenen, den har en liten dialog. Bred ut din mantel, flick säger ut över din tjänarinna, för du är min återlösare. Det har hon lärt sig från Naomi, vad hon ska säga. Och det är ju en form för frieri, kan man säga. Och då säger Boas, Dag, vill du läsa? Så var du inte rädd, min dotter, allt för att säga vill jag göra dig. Alla i stadsporten vet att du är en skicklig kvinna. Ja, just det. Och då har vi ju den här, det här godkännandet som ingår också. Rut har ett positivt rykte i stan. Så därför går han med på det där. Ja, han accepterar. Och min dotter, där ser vi också skillnaden. Han är den äldre mannen, hon är den unga. Och då gör han det, han går där han måste gå till stadsporten och förhandlar med de andra viktiga personerna. Hierarkierna måste ju liksom vara på plats. Och det finns en person som är närmare än han själv som släkt till de här kvinnorna. Så därför måste han förhandla med honom först. Men sen ordnar det sig alltihop. Och han är framgångsrik. Och Charlotte, vill du då... Jag tror nästan att svarade, vi är vittnen och den evige låter den kvinna som nu kommit till ditt hem bli som Rakel och Lea, som båda har byggt upp Israels hus. Det är ju... Då har vi igen allusionen till första Moseboken, till de här två kvinnorna, Rakel och Lea. Man kan säga, här har vi välsignelse nummer två. Och då står det, och det är inget våldsamt, men det tror jag någon, Boas tog Rut. Inget våldsamt i detta. När man tar en kvinna på hebreiska, det betyder det att han tar sig till hustru. Hon blir hans hustru då. Och efter dess att han har tagit eller känt henne, kan det också heta, som vi har pratat om tidigare. När det är på plats, då kan han gå in till henne, inte för. Det vill säga, då kan de sova tillsammans. Och vad händer då? Jo, Rut. Hon får en son. Obed. Men nu blir det verkligen intressant vad som händer i den här historien. Grannflickorna säger. Ja, visst. Eftersom, vill du läsa det idag? Vad kvinnorna säger. Och så kvinnan till Naomi, välsignad vare den evige som idag inte har låtit vara utan återlösare. Och hans namn blir ryktbart i Israel. Han skriver ett nytt liv och försörjer dig på din ålderdom. Det här är ju mycket intressant. Rut får ett barn. Boas är faren. Han försvinner. Han liksom agerar som, vad heter det på svenska? Spermdonor. Vad heter det? Ja, just det. Det gör han faktiskt. Ja. Han försvinner härifrån. Han är ute av bilden. Och nu kommer kvinnorna in och ordnar resten. Och de talar inte till, märker till, de talar inte till Rut, som just har fått ett barn. De talar till den annan kvinnan. Mm. Är inte det intressant? Det tycker jag i alla fall. Ja, det är så fint. Och sen säger de till mig, grannflickorna gav honom namn och sa, nu vi har fått en son. Är inte det intressant att det är kvinnorna som ger namnet? Det är inte faran. Så det är en mycket speciell historia. Den är med och intressant på många sätt. Och då ser vi, ja just det, det här barnet som Rut fått, det ska då se till att både modern och Naomi, de försörjas i sin ålderdom. Det är faktiskt det som det handlar om bland annat. Och
Mycket riktigt, Nomi går då till Ruts säng, tar barnet i sin famn. Hon adopterar barnet som eget. Nu har fått barnet två mödrar, kunde man väl säga med modernt uttryck. Kan ni se något fel på det här bildet? Jag kan se en fel i alla fall. När man gjort Nomi så gammal, det behöver inte vara. Nej. Hur många personer ser ni på bilden? Fyra. Fyra stycken. Och vad många av dem hör med i bilden? Det finns en som är... Ja, du menar, jämfört med bibeltexten så är det ju inte Moa som är. Nej. Så det här är en modern tolkning. Fast det står sen så står det ju Peres rektavla, Peres var far till Hestron, Hestron till Ram, Ram till Alvin. Ja. Och så Boas var far till Ovel, står det. Jo. Han gick på slutet sin anfärg. Ja. Men han behöver just nämnas där när det gäller stamtavla. Ja. Men i själva bilden enligt texten, där hör jag inte med. Det är en modern, en människa blir så vana med pappa, mamma och mormor och så vidare. Det är inte det vackert det här, va? Så är det ju faktiskt, det är inte det som står. Det ser ut som Carola. Vad är det? Rut ser ut som Carola, så. Jag måste gå till mitt nästa möte. Ja, just det. Ja. Varsågod. Hon som älskar dig och är mer för dig än sju söner. Det kan man ju kalla en komplimang. Ja. I bibelsk betydelse, va? Ja. Så de här kvinnorna får ha en välsignad relation. Alla grannarna är med på det här. Och då har vi den här stamtavlan som du just pratade om. Och vi kommer fram till Jesus också. I den här linjen. Ganska intressant. Via David, ja. Genom Davids linje, ja. Tack så mycket. Tack själv. Tack för att du kom. Vi hörs. Ja, då lite konklusioner bara. Eunuckerna går från diskrimination till accept och respekt. Relationer mellan människor i Bibelns värld präglas av hierarkier. Det var så här, de har vi sett. I Bibelns två testamenter finns historier om samkönad kärlek. Guds bok kvinnor i fokus. Vi har sett det här verbet att hålla sig till. Vi har sett allusioner till Abraham och Sara, till Rakel och Lea. Översättningsfel har vi. De flesta översättare missar den där poängen och kallar det någonting annat. Ut en modig kvinna, hon vågar utmana hierarkierna. Hon följer sitt hjärta. I Betlehem ser man hur invånarna respekterar och firar den här relationen. Det verkar nästan som du tycker det är skoj det här. När man ser kvinnorna, hur de kommer fram bak. Ja. Två kvinnor etablerar en personlig relation som välsignas av lokalbefolkningen och av Israels Gud. Slut på inkluderande texter och samkönad kärlek i Bibeln. Ja, jättebra. Tack ska du ha. Och tack för att du har hängt med. Ja, det var jätteintressant. Ja. Men har du redan själv debatterat alla dessa texter? Ja, alltså... I ett sammanhang? Nej, egentligen inte. Men däremot så har, eftersom vi har den här närvaron på sociala medier, eftersom jag är en